Best for Soil Växtföljder, praktisk information Hej! Jag heter Saskia och jobbar på Delphi, en forsknings och rådgivningstjänst för lantbrukare. För att åstadkomma god jordhälsa är en sund växtföljd mycket viktig. Hur du gör det och allt som hänger ihop med det kan du se i denna Best for Soil-video. En bra växtföljd kan hjälpa till att förhindra skördeskador från skadliga mikroorganismer och sjukdomar, samtidigt öka och bibehålla jordhälsan. Förutom att förebygga skadliga mikroorganismer och sjukdomar spelar växtföljden en viktig roll för jordens bördighet och struktur. En växtföljd är en planerad ordning för att odla vissa grödor på samma åker. Efterföljande gröda tillhör en annan familj för att pressa jordbundna sjukdomar och nematoder. En växtföljd kan vara väldigt enkel, men ju mer varierad den är, desto fler fördelar kan utnyttjas, förutsatt att de utvalda grödorna odlas i rätt ordning och omfång. För att utforma en lämplig växtföljd är det viktigt att förstå de underliggande processerna och följa de rätta stegen. Jordbuna sjukdomar och nematoder kräver en mottaglig värdväxt för att överleva och föröka sig. De kan föröka sig i eller på den infekterade värdväxten. Efter skörden kan rester av grödan och andra döda växter innehålla enorma mängder smittämnen och nematoder. Genom nedbrytning hamnar de i jorden, vilket ökar smittnivån i jorden. Detta ökar trycket på nästa gröda tills det kanske inte längre är lönsamt att odla den. Detta ständiga kretslopp kan man avbryta genom att odla en gröda som inte fungerar som värdväxt för de smittämnen och nematoder som lever i jorden, denna metod utnyttjar naturliga faktorer, som att man svälter ut smittämnena eller inför konkurrerande och fientliga mikroorganismer, vilket medför att populationerna av smittämnen och nematoder minskar så långt att potentiellt mottagliga grödor åter kan växa på åkern. En god växtföljd förhindrar att skadliga mikroorganismer och sjukdomar når antal där de påverkar avkastningen och skördens kvalitet, vilket skulle orsaka ekonomisk förlust för jordbrukaren. Det förbättrar eller underhåller jordhälsan och bidrar därmed till att upprätthålla odlingens lönsamhet. Först och främst anpassas en sund växtföljd till de lokala förhållandena Bortsett från marknadens efterfrågan och jordtypen avgör nivån på redan befintliga sjukdomar och skadliga mikroorganismer växtföljden. Det är ganska enkelt att fastställa jordens nematodinfektionsnivå. I många länder erbjuder offentliga eller privata laboratorier sådana tjänster. Däremot finns det bara ett fåtal sådana metoder för jordbuna svampsmittämnen, till exempel verticillium och denna analys är inte tillgänglig i många länder. Därför är en sund växtföljd särskilt viktig för att hantera svampsjukdomar. Man måste ta med i beräkningen vilka grödor som är mottagliga för jordbuna sjukdomar och nematoder. Vissa sjukdomar och nematoder har ganska smala preferenser, till exempel potatiscystnematoder, medan andra är bredare, som trichodorus SPP. Växtföljdens utformning beror mycket på grödorna och vilka sjukdomar eller nematoder som redan finns på åkern. Nu ska vi lägga upp en sund växtföljd med hjälp av Best Soil-databasen. Vårt exempel är en åker på sandjord i norra Europa. Vi har en rotationsperiod på åtta år. De viktigaste grödorna på vår åker är potatis, lök och morot. Typiska jordburna sjukdomar och nematoder för dessa grödor är verticillium dahliae, sclerotinia, sclerotium, fusarium, foma terrestris, altenaria radicina, frilevande nematoder, nematoderna Pratylenchus penetrans och Tricodorus SPP. Inom denna växtföljd odlar vi potatis två gånger, de andra grödorna är sockerbetor, kål och vintervete med råg som gröngödsel. En allmän regel för frekvensen är att aldrig odla en gröda mer än en gång under två eller fler år. För många grödor krävs dock en längre period. I denna växtföljd växlar till exempel huvudgrödan potatis med tre sekvenser av andra grödor. Jordanalys och iakttagelser av tidigare grödor visar att följande nematoder finns på åkern, penetrans och Trichodorus spp. Nivån hos nematoden Pratulencus penetrans ligger över skadetröskeln. Därför tittar vi i Best for soil databasen för att se vilka växter vi kan odla som inte fungerar som värdväxter för denna nematod. Efter att ha fyllt i vår föreslagna växtföljd visar schemat på vilken nivå en nematod skulle kunna föröka sig på de valda grödorna och på vilken nivå grödorna drabbas av nematoden. Som vi ser här är trichodorus inte alltid skadlig, men förökar sig på alla grödor. Därför beslutar vi att införa täckskörden, Tagetes patula, eftersom den avger ett ämne som är dödligt för Pratylenkus när dessa nematoder tar sig in i växten. Vi ser att en annan svaghet i vår plan är sekvensen av vintervete och valet av råg, eftersom pratulenkus förökar sig starkt på råg, men bara lite på sockerbeter. Ett bättre alternativ än råg vore japansk havre och sommarkorn. Så vi bestämde oss för att byta sockerbetarna mot sommarkorn och ersätta rågen med japansk havre och tagetes som gröngödsel. Detta är ett exempel på en förbättrad växtföljd. I Best for Soils faktablad om växtföljder hittar du fler exempel på hur man lägger upp växtföljder, till exempel en typisk åkerföljd i norra Europa av vintervete, potatis och vinteroljeväxter. Nu ska vi kort diskutera andra överväganden när man planerar en växtföljd. Vissa grödor kan odlas efter varandra för att fylla varandras behov. En ärtväxt, som fixerar kväve, kan med fördel odlas före en gröda som kräver mycket kväve. En djupt rotad gröda, som sommarkorn, kan odlas efter grödor som sockerbeter för att förbättra jordstrukturen och vatteninsippringen. Djupt rotande grödor återför också näringsämnen som lakats ut till djupare jordlager. Istället för att lämna jorden kal efter att ha skördat huvudgrödorna kan du odla täckgrödor efter alla grödor som skördats senast den 1 oktober. Var medveten om att även för täckgrödornas del bör du överväga nematodnivåerna i förhållande till värd och icke-värdväxter. Täckgrödor förhindrar läckage av näringsämnen, lämnar efter sig rester som upprätthåller jordens organiska innehåll, de skyddar markytan och blir föda i jordens näringsväv. Täckgrödor främjar också bildandet av mycket stabila jordaggregat som kan motstå erosion av kraftiga regn och vindar. Läs mer om täckgrödor i Bäst få soil om täckgrödor och grönjödsel. För att få ut mesta möjliga av din växtföljd kan du införliva andra metoder som täckgrödor. Överväg hur som helst vilka parasitnematoder och sjukdomar du har eller förväntar dig att finna på åkern och justera din växtföljd och valet av täckgrödor och gröngödsel för att minska dem. best for soil databasen kan användas för att välja rätt gröda för din situation för att utforma en sund växtföljd.